Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi begå redig pale ale från Kvarngårdens GPG. Det blir bra. Det är tydligen deras husöl som de har haft länge. Jag ska läsa på 5,2%, en APA på 30, kostar 30 kronor 40 IBU. För bästa upplevelse, för vara stående, mörkt och svalt. Njut i glas, jep, det kan vi väl göra. Lindboholms gård. Det vet vi, bra av oss. Det sa vi ju för inte så länge sedan här. Redig öl från Småland. En ljusmakrig, välhumlad amerikansk pale ale. Bryggd för hand i hjärtat av de småländska skogarna. En redig apa. Passar lika bra till mat som på egen hand. Idag blir det på egen hand. Jag ska äta huvudrätt snart. En kärleksfull bryggning. De bästa råvarorna och generösa givare av amerikansk humle. En härlig pale ale med mycket smak och doft och fin balans mellan malt och bäska. Mora, sluta! Redig öl från Småland, småskaligt bryggd och buteljerad för hand i bra ås. Bra att de inte har buteljerat med fötterna. Vi öppnar. Jag kommer knycka ett foto och jag har inte stängt av ljudet på mobilen. Tråkig ljusk vit kapsyl, men det är smällan av tag. Ett glas har vi förberett eftersom jag är en gammal ölräv. Vackert, bra skum. I like skum. I like the foam. Har jag läst det där? Nej, det har jag inte. Det har vi kvar. Lite dumt sådär. Jag ber om ursäkt för det. Eller det gör jag inte. Jag kan ge fan i det. Bra färg, klar, fin, vacker. Bubblorna stiger bra. Ordentligt bra skum. Four fingers, som Master and Chief Commander Retard säger. Redig apa har varit vår husöl sedan starten. Det är tänkt vara en frisk, fräsch, smakrig, klassisk amerikansk pale ale som många kan tycka om. Fruktighet i doft och smak med riktigt amerikansk. Det är ungefär samma text. Det är ändå närvarande med allt på film. Vi har helt enkelt försökt fånga det bästa vi älskar, en god apa, och göra det bästa av vår apa. Vet du mina ålder som gärna sitter och dricker och pratar till? Okej, pratar gör jag tydligen jävligt mycket. Den är förbannat snygg i alla fall. I like the färg and den är skitsnygg. Däremot så när de säger sådär maltkropp så blir jag lite, men jag vill inte ha så mycket maltkropp i en apa. Nej, men det luktar fräsch humle. Ja, vilken amerikansk humle. Jag vet inte. Jag skulle säga att det påminner lite om amarillo, men jag vet inte. Nej, men det är dags att smaka. Tjena. Det är precis där de säger, det är vad man får. Det finns en liten maltbas i den, men den är inte alls för mycket. Och det kommer en fräsch humle efter, och i en apa ska det vara inte en liksom tjusmisk humlebomb, utan det ska vara en bra. Det här är en väldigt välbalanserad öl, och ni vet vad jag har sagt om det. Det är precis så här det är. Det här är ju en öl som du blir inte blown away av. Men alla kan dricka den, för du har de klassiska tonerna och du har de lite humliga. Den är inte för stark, den är inte för ingenting, utan den är precis en trevlig, lite kraftigare apa. Hur stark var den? 5,2, en vanlig stark. Jag gillar den, jag uppskattar verkligen balansen i den här. Bolaget då, de säger humle aromatisk smak med inslag av mango, apelsin, grapefrukt, ljus, bröd och örter. De är så dumma i huvudet. Mango, inte en chans i helvetet. Apelsin, det finns ju absolut lite citruston i de amerikanska humlarna, så den kan vi köpa. Grapefrukt, det är samma där, det finns säkert. Men du kan ju aldrig plocka ut det i den här. Ljus, bröd, det säger de ju allt. Och örter, vad är det? Ja, du blir inte blown away, men det är en riktigt välbalanserad och skön öl. Och den kostade 30 spänn också. Prisvärt, eller prisvärt, det är vettigt pris för den, att diskutera.
Det är bra, trevligt, det tycker jag. Antrappsnittet ligger på 3,35 på Ratebeer, hittar jag den inte så då. Hittills jag inte leta, för Ratebeer är lite jobbigt tycker jag. Vad sätter jag för betyg? Man ska inte underskatta en välbalanserad öl. Vi kan vi få en 4 på den här? Jag tycker nog nästan jag kan vara så pass generös. Ska vi säga 4 eller? Det kunde jag vara lite mer humle, men det ska inte vara så jättemycket i en apa heller. Nej, men jag tycker den förtjänar en 4. En bra, bra balanserad öl. Och har man det som husöl, då ska man vara stolt tycker jag. Bra gjort, Kvarngårdens. Kul! Adjö!